vänder om. Han vänder om. Jag ser han. Ja, men du försöker ju landa ändå. Ja, grabbar, Maus skrämde bort honom, så nu är han på väg åt andra hållet. Snicka. Oh, fan. Du får landa framför honom igen, så landar han om igen. Yes. Okej, okay, just ställer mig på vägen på.